Kräftskivornas tid är här med kulörta lyktor och lustiga hattar. TV Eskilstuna var på stan och frågade folk hur och om de skulle fira kräftskivan. Så här svarar de. Hejsan, vi kommer från TV Eskilstuna. Vad heter du? Ramon. Har du haft, eller ska du ha kräftskiva snart? Jag kan inte på grund av min sjukdom. Nej. Jag är jättefed, vet du. Men du åt kräfter förr? Ja, varenda år. Mm. Ja. I 45 år snart. Ja. Var det någon särskild sorts kräfter som du tyckte bäst om? Svensk. Brukar ni ha sådana här lustiga hattar och kulörta lyktar? Klart. Ja. Ja. Och vad drack ni till kräfterna? Ja, det är snaps och lätt öl. Och mjölk. Vad bra, då får vi tacka för oss. Mm, tack väl. Hejsan, vi kommer från TV Eskilstuna. Vad heter du? Göte Lundqvist. Har du haft eller ska du ha kräftskiva i år? Det ska nog inte bli någon kräftskiva i år. Förra året? Ja, det var det. Hade ni såna här kulörta lyktor och lustiga hattar? Ja, det tror jag vi hade. Är det någon speciell sorts kräfter som du föredrar? Ja, de ska väl inte vara för dyra. Nej. Vad dricker ni till kräfterna? Det är nog snaps och öl. Och kanske lite vin också. Ja, då får det bli kräftskiva nästa år då. Ja, vi får hoppas det. Får vi tacka så mycket. Tack ska du ha själv. Vad heter du? Jag heter Maud Ovelius. Mm. Tänker jag fråga dig, nu är det ju kräftsäsong. Tänker du ha kräftskiva i år eller har ni haft? Nej, det har jag inte haft. Men jag tänkte äta några kräfter för mig själv. Ja. Ska du ha på dig någon sån här lustig hatt? Nej, det tänker jag faktiskt inte ha. Så roligt ska vi inte ha. Är det några särskilda kräftor som du föredrar? Ja, jag skulle väl ha svenska kräftor. Mm. Och vad dricker du till kräftorna? Ja, jag måste ju ha en nummer förstås. Ja, och öl. Ja. Då får vi önska en trevlig kräftskiva. Ja, tack. Men det blir inte roligare än man gör sig. Nej, det är så sant. Tack så mycket. Ja, tack. Vad heter du? Jag heter Charlie. Jaha, då tänkte jag fråga dig, har du haft eller ska du ha någon kräftskiva i år? Jag har inte haft någon och jag kommer nog inte ha någon heller. Jag tål inte kräfter. Jag blir dålig. Det var ju synd. Ja. Men du brukar vara med på kräftskivorna? Jajamensan, jag äter räkor istället. Rökta räkor tar jag. Ja. Brukar du ha på dig någon så här lustig hatt och sen har ni färgglada lampor? Helst inte. Jag är så rolig ändå. Ja. Vad dricker du till räkorna? Jag tar nog gärna lite vitt vin, tycker jag är gott. Mm. Bra. Ja, men då får vi tacka för det och önska dig en trevlig räkskiva då. Ja, tack. Och du också. Ja, en kräftskiva för mig. Ja, hejsan. Vi kommer från TV Eskilstuna. Vad heter du? Nadja heter jag. Ja. Jaha, har du haft eller ska du ha kräftskiva i år? Jag ska inte, men vi är bortbjuden på kräftskiva i år. Ja. Och då är det någon särskild sorts kräfter som du föredrar? Svenska. Mm. Absolut. Ska ni ha såna här lustiga hattar och kulörta lykter? Det är klart vi ska. Och så ska jag fråga, vad dricker ni till kräfterna? Det är lite olika, beroende på ålder. Ja. Mm. Men jag önskar er en riktigt trevlig kräftskiva. Tackar. Detsamma får jag säga om du ska ha någon. Jo då. Ja, bra. Tack då. Tack.